visa att de tre rätta linjerna som serier går igenom en och samma punkt. Det kan du göra är leta efter x och y för att välja två av dessa. Och sen se till att de tredje som du ska inte välja sätter du in värde på x och y. Om vänsterleden och högerleden är lika, så det betyder att de går igenom samma punkt. Ja, ska vi titta. Och sen jag kan visa kanske genom att berätta med grafen sen. Okej. Ska jag ha en penna. Så. Om vi kan ta först den här penna. Nej. Varför fick jag inte penna? Så. Nu har jag. Dessa ekvation. 2x plus y minus 1. Och sen är lika med 0. 4x minus y plus 4 är lika med 0. Om jag adderar den, just nu är det addition som är viktigast, som är lättast, därför att vi har plus y och minus y, så kan vi bara addera, då blir det 0. Så har vi 6x är lika med, jag adderar med 3, alltså negativ 1 och positiv 4 är positiv 3, är lika med 0. Så där här har vi båda led med negativ 3, nej, förlåt. Så där har vi båda led med 3, så har vi 6x. Är lika med negativ 3. Dividerar vi med 6. Dividerar vi med 6. X är lika med. Förkortar vi med 3 båda. Täljaren och nämnaren. Så vi får negativ 1. Och 2. Så vi förkortar det med 3. Förkortar vi med 3. Det blir en halv. Negativ en halv. Okej. Jo. När. Så kan vi använda en av dessa. Jag kallar den för 1, 2 och 3. Och då tar jag använd ettan då. Så har vi 2, x, där har vi y, minus 1, är lika med 0. Så har vi 2, multiplicerar med negativ en halv. Det var x, adderar med y, minus 1 är lika med 0. Adderar vi båda led med 1. Så har vi, nej, vi tar inte det. Den här blir 2 multiplicerar med en halv är negativ 1. Adderar vi med y är lika med 0. Så adderar vi med 1 är lika med 0. Så har vi negativ 2. Plus y är lika med 0. Om vi adderar båda led med 2. Det var lättare. Den här blir 0. Så y är lika med 2. Det vill säga. 1 och 2 går igenom. Det vill säga. 1 och 2. Alltså x är lika med. Negativ en halv. Y är lika med. Vad blir det? Negativ där. 2. Så de två går igenom den punkten. Jag ska bara visa den mitt fönster. Där är bort den. Spara inte. Så, nu ska vi titta. Så skriver jag bara. Jag ska använda GeoGebra. Så har vi 2x. Och därmed y minus 1 är lika med 0. Där är min. Graf och den andra är 4x minus y plus 4 är lika med 0 igen. Där är den. Så som ni ser är att de går igenom. X är negativ en halv. Så ni ser här, jag skulle göra den till en halv också. Så ni ser. Så går den igenom den. Negativ en halv och 2. Där. Problemet är. Var går. Om den tredje går också. Så om vi ska visa här nu. Om den tredje går också. Så 8x. Är där med 3y. Minus 2. Är lika med 0. Så om vi har x 8. Vi ska vara
vänster led är lika med höger led. Det är den som ni skulle bevisa. Multiplicerar vi negativ en halv. Och sen 3 multiplicerar vi 2 minus 2. Är det lika med 0 då? Det var den som är frågan. Så halva på 8 är negativ 4. Adder med 6. Subtraherar vi 2 är lika med 0. Gör vi negativ 6. Adder med 6 är lika med 0. Så 0 är lika med 0. Ja. Den är lika så betyder att den går igenom också. Ska vi titta om det är sant. Som jag skriver här då. 8x. Adder med 3i. Minus 2. Är lika med 0. Så ni ser att allihopa går igenom den här. Som vi har också bevisat här.